Den folkkära SVT-profilen Marianne Rundström lämnar in sin avskedsansökan på torsdag efter Gomorron Sverige-sändningen. Hon har valt att lämna SVT eftersom att hon anser att man inte blir värdesatt som seniormedarbetare. Det är inte första gången som SVT får kritik för att missgynna medarbetare som kommit upp i ålder. Veteranen Claes Elfsberg har riktat skarp kritik mot public service-företagets personalpolitik mot äldre. Men i höst sker en omprofilering av morgonprogrammet där man främst kommer att rikta sig till målgruppen 20-39-åringar. Rundström håller med om att Gomorron Sverige kan behöva förnyas men att det är synd att man inte inser värdet i att blanda åldrar och erfarenheter. Rundström har redan nu fått andra erbjudanden och kommer att fortsätta på samma spår i branschen.